Nomineringsfilmerna för årets bygge sponsras av Kramo för en bra dag på jobbet. Den nya stadsdelen Vallastaden i Linköping gömmer en unik lösning för infrastruktur. Tillsammans med Upp och Norr har Tekniska verken i Linköping utvecklat ett nytt kulvertsystem som rymmer områdets hela tekniska infrastruktur. Den nya lösningen är helt återvinningsbar och har skapat mer bebyggelsebar yta ovan jord. Det har varit ett intressant projekt genom att det har varit ett innovationsprojekt. Så det har varit mycket frågor som vi inte har kunnat förutsätta men som vi har löst på ett väldigt bra sätt under resans gång. Och det har varit väldigt intressant att man har inte vetat från dag till dag ibland vilka frågor som kommer upp. Framförallt när vi börjar jobba mot byggherrarna. Genom god samverkan, både internt inom Tekniska verken och externt med byggentreprenören Befab och med de närmare 40 olika fastighetsägarna i området, har man lyckats hålla styr i projektet. Det har varit en utmaning från första dagen, måste jag säga. Det har varit mycket att tagit hand om och problem man inte har kunnat detektera från början. Vallastaden är en tätt bebyggd stadsdel. Utan den innovativa lösningen för installationerna hade det varit omöjligt att bygga en lika tät stad. Sedan hösten 2017 är anläggningen driftsatt och klar. Det har tagit cirka 3 år att färdigställa den 1,8 km långa kulverten. Att få plats med alla installationer i kulverten har också krävt god samordning. Här finns allt som krävs för att området ska fungera. Vatten och avlopp, el, opto, sopsug och fjärrvärme. Vi har jobbat med så tidigt som möjligt när vi kom igång med projekteringen så hade vi samordningsmöten helt enkelt. Där vi, var och en har ansvarat för tekniska lösningarna på sin del och så har vi fått sitta gemensamt och försöka rita in de här grejerna i en gemensam 3D-modell då, som vi har haft på vissa knutpunkter i kulverten. Även byggtekniskt har projektet haft sina utmaningar. Bland annat har det varit svårt att få skarven mellan betong och plast tät. Infrakulverten i Vallastaden har brutit ny mark, både bokstavligt och bildligt. Först är logistiken och få till det så att man får ut de här grejerna. Det andra är väl att vi är nere djupt i backen så att vi har grundvatten och ta hänsyn till att vi måste pumpa bort. Och det tredje är ju då att det finns inga vägar att åka på ut på det här utan vi har byggt dem samtidigt som vi har schaktat den här stora schakten för kammare och kulvert. Arbetsmiljön har varit nog så viktig i projektet. Vi arbetar i så djupa schakt och med så tunga komponenter är det mycket som kan gå fel. Projektet har haft en gemensam övergripande arbetsmiljöplan som varje underentreprenör har integrerat med sin egen. Alla inblandade då har varit väldigt engagerade och försökt att göra på ett bra sätt men framförallt på ett riktigt säkert sätt. Miljömässigt går hela infrakulverten också i linje med Vallastadens ambitioner för hållbarhet. Kulverten är byggd för att hålla i minst 100 år och när den har tjänat ut ska den vara 100% återvinningsbar.